Välkomna till ytterligare en andakt. Och idag är temat att lyssna i tro. Ja, en del av oss kanske är bra lyssnare och andra mindre bra. Sen är det frågan om, är vi bra på att lyssna i tro? Vi ska läsa ett spännande textavsnitt från Apostlagärningarna. Och varför säger jag det spännande? Ja, mycket är ju spännande i Bibeln. Men just det här avsnittet visar nämligen hur berättelserna, hur tron kommer till Europa. Tidigare hade det inte funnits här, men här beskriver de hur tron kom till Europa. Berättelserna om Jesus Kristus kom hit till oss. Ja, som jag sa, man kan ju lyssna på olika sätt. Du har säkert hört någon säga, ja, jag hör vad du säger. Och vad betyder det? Ja, det betyder att hörseln fungerar ju ganska okej. Men egentligen så kanske man menar, jag hör vad du säger, men jag bryr mig inte. För jag har tänkt på något annat, men prata på du. Ja, det är ju inte så trevligt. Men vi kan verkligen vara glada att det är inget sätt som Gud använder mot oss när vi ber eller samtalar med honom. Han svarar oss aldrig på det viset. Jag hör vad du säger, men egentligen tänker jag på något annat. Nej, så är det inte. När Jesus lyssnar till våra böner och våra samtal så lyssnar han inte bara in våra ord, utan han lyssnar in vad vårt hjärtas innersta djup säger oss, vad vi viskar med ordlösa tankar och böner. Att leva i tro, det är att växa för himmelriket. Ingen plats, skulle jag vilja säga, kan ge mer energi än att få växa tillsammans med andra som också vandrar i tron. Tillsammans, det är ett bra ord. När vi vandrar med andra i tron så får vi också vara sunt ifrågasättande. Det är så vi växer när vi diskuterar, samtalar och frågar, hur tänker du nu? Vad betyder det? Jag tror att tron i Guds rike med alla troende är erfarenhetsmättad. Och det är värt att lyssna på vad andra säger och ständigt söka mer av Gud. Men du ska veta att om vi söker gemenskap i tron med Gud och medmänniskor så söker också Gud från sitt håll. Det är inte så att vi irrar och söker efter Gud överallt och han sitter passiv med armarna i kors. Nej. Söker vi efter Gud så söker han också efter oss. Det är en av himmelrikets hemligheter. När vi söker efter Gud så söker han också efter oss. Nu ska vi göra ett försök att lyssna till honom och vi gör det i tro. Det betyder att vi lyssnar till honom med stort förtroende. Vi lyssnar med förtroende och vad han har att säga oss i den här bibeltexten vi ska läsa med varann. Du har säkert förvånats mer än en gång hur det som i första anblicken ser väldigt enkelt ut kan gömma stora hemligheter när du börjar memorera över ordet, tänka på det, så öppnar sig stora vidder av kunskap och Guds ljus. Nu ska vi läsa texten. Och vi läser från Apostlagärningarna, det 16 kapitlet och från vers 11. Apostlagärningarna 16 och 11. Så här står det. Vi la ut från Troas och seglade rakt över Samotrake och nästa dag till Neapolis. Därifrån tog vi oss till Filippi, som är den största staden i den delen av Makedonien och en romersk koloni.
I den stan stannade vi några dagar. På sabbaten tog vi oss ut genom stadsporten och gick längs en flod där vi antog att det skulle finnas en böneplats. Vi satte oss ner och började tala till de kvinnor som hade samlats där. En av dem som lyssnade hette Lydia. Hon handlade med purpurtyger och var från staden Thyatira, och hon hörde till dem som vördade Gud. Herren öppnade hennes hjärta så att hon tog till sig det Paulus predikade. När hon och hennes familj hade blivit döpta bad hon: om ni anser jag tror på Herren, kom då och bo hemma hos mig. Och hon övertalade oss. Vi stannar där. Vilken fantastisk kvinna, handlingskraftig. Ja, det var alltså män som kommer med berättelserna. Men den kvinna som blir den första europeiska bekännaren. Hon är affärskvinna. Hon är driftig. Hon är van att ta beslut. Hon är van att umgås med andra människor. Hon vågar handla när hon har övertygats. Det är två viktiga förutsättningar i hela livet. Att först lyssna och ta ställning och sen handla. Ja, de här männen måste ha tilltalat henne på något vis. De måste ha utstrålat trovärdighet och ärlighet. Och jag tror att det fortfarande är en bra väg. Kanske nödvändig till och med. Om man ska kunna bidra till att andra människor öppnar sig. Att vi får en relation och vågar utbyta förtroenden. Som kan leda till ett bättre liv. Det kan leda till en tro på Gud. Lydia är verkligen en handlingskraftig kvinna. Jag gillar henne. För hon går också vidare. Hon stannar inte upp där och säger: ja, men det här var bra för oss i min familj. Vad fint att vi fick det här. Tack ska ni ha. Nej, hon fortsätter. Hon låter döpa sig och hela hennes familj. Och det gick ganska fort det här, tror jag. Paulus och Silas Timoteus hade övertygelsen att tron växer ur dopet. Dopet är ingen examen som man avlägger för att sen vara färdig. Och som jag sa, det verkar ha gått fort. Först efteråt kommer det på tal om övernattning. Och hon gav sig inte stå. Hon övertalade dem. Ibland är det bra att tänka extra länge. Men ibland så ska även stora beslut fattas snabbt. Och det stod att Herren öppnade Lydias hjärta. Då kan stora beslut bli väldigt självklara. Lydia mötte en tro som bejakar och främjar livet. Med en Gud som bejakar människokärleken. Låt inte tillfället gå dig ur händerna när du upplever att Gud kallar dig in på nya, okända vägar. När du måste fatta stora eller små beslut. Att lyssna i tro, det var vårt tema idag. Att lyssna i tro. Först lyssna, sen att ta emot det i tro. Det betyder att du tar emot ordet. Du lägger det på ditt hjärta. Du smakar på, du begrundar det. Då kommer ordet öppna dig. Det kommer öppna dig för sin inneboende kraft och sitt ljus. Det här handlar inte om något snabbköp eller löpande band. Att man avverkar någonting. Check, check, check. Nu har jag bett, nu har jag läst Bibeln. Check, check. Nu har jag gjort det igen. Nej. För att gå vidare i tron så måste man lyssna på djupet. Ge sig själv den tiden. Jag ska berätta om ett fantastiskt sätt att lyssna in vad bibelordet vill säga oss. Det kallas för lectio divina. Det betyder att du läser ett kortare sammanhang, kanske bara några verser. Du läser det sakta, riktigt sakta.
En gång för att få en överblick. En gång till för att läsa vad det står. Och tredje gången för att ta till dig ordet på allvar. Du stannar upp. Du tänker vad du har läst. Och du låter det formas i bön. Du låter det ord, bibelordet, tala till ditt hjärta. Det är att lyssna i tro och låta ordet verka i bön. Amen. Ja, Gud, så ber jag för oss alla att vi ska få mod och kraft att lyssna i tron. Att vi ger oss den tiden. Att vi inte hastar över samtalen med dig som något som får gå fort för att vi har så mycket viktiga saker att göra. Hjälp oss, Herre, att vi tar tiden att lyssna i tro. Då kommer du också att öppna dina hemligheter, dina rikedomar för oss. Amen. Han vill